Jag vill rikta ett stort tack till alla medarbetare i Uppsalas förskolor och skolor. Ni har under 2020 gjort stora insatser för våra barn och unga under den pågående pandemin. Ni har erbjudit barn och ungdomar normalitet, trygghet och lärande under en tid då väldigt lite i livet är som vanligt och då många känner oro. Det är värdefullt och det är jag som ordförande i utbildningsnämnden mycket tacksam för. Pandemin har medfört en ökad arbetsbelastning. Ni har ställt om, ni har tänkt nytt och ni har täckt upp för frånvarande kollegor. Många av er som arbetar i förskolan och skolan är nu trötta och i behov av återhämtning. Jullovet är välkommet. Jag hoppas att ni nu får möjlighet till vila. Samtidigt går ni på jullov medvetna om att pandemin inte är över efter jul. Vi måste fortsätta leva och arbeta utifrån de anpassningar som pandemin kräver även under våren. Jag är orolig över vad det innebär, både för er som medarbetare och för våra barn och elevers lärande, när förutsättningarna under så lång tid ser annorlunda ut. Vi behöver fortsätta arbeta för att underlätta för er i era olika yrkesroller. Jag vill å utbildningsnämndens vägnar önska er god jul och återigen säga tack för era insatser.